Den 6 juni 1935 rymmer Harry från Johannesdal. Han tycks ha rest sig ur potatislandet och gått, klädd i blå overall och stråhatt och med 20 kronor på fickan. Manuskriptet till Nässlorna blomma lämnar han kvar på torpet. Och till Moa säger han att han ska ut på luffen igen och sluta skriva. Jag är förtvivlad, full av ångest och riven i djupet som aldrig förr. Det är något fel med mig. Det är som att återuppbygga ett hela tiden raserande och sönderblandat liv. Och så har vi ett telegram till Harry Martinsson på resa i Sörmland eller Blekinge. Res genast hem. Anläget. Undertecknat Moa. Under flykten skriver Harry inte ett ord till Moa. Han är på väg till Norge där han ska mönstra på ett fartyg till Kongo. Till slut lyckas Moa få fram ett avskedsbrev till honom. Hon ska ta sitt liv och ta med sig manuskriptet till Nässlorna blomma i graven. Harry nås av brevet en natt i början av augusti och han tänker om. Bokförläggare Tor Bonnier, Bonniers, Stockholm. Sonande brev komna, avbryter Kongoresan. Vänder hem och ordnar Nässlorna, Martinsson. Och alltså det var, jag hade nästan tårar i ögonen när jag läste detta. Det låter jättefånigt. Men det var så fantastiskt. Man hade följt hela den här liksom bekymmersprocessen innan. Och någonstans så märker man hur lättan han är för att slippa åka till Kongo. För det var ju liksom egentligen inte det han ville heller. Alltså. Mer ett tvångsbeteende, det här med flykt och bort, än någonting som man egentligen vill då. En vecka senare är herr Martinsson tillbaka på torpet. Där tar Moa med honom ut i skogen och gräver upp manuskriptet till Nässlorna blomma. Några månader senare är boken klar. Med Nässlorna blomma blir Martinsson än en gång geniförklarad av både kritiken och publiken. Man förundras över den nattsvarta berättelsen med det skimrande språket. Sen så tror jag, låt vara väl amatörpsykologiskt, men i alla fall så tror jag att han så att säga behövde ljuset för att kunna lyfta sin mörka berättelse upp i det synliga. Det finns ett väldigt starkt och märkvärdigt ljus i Nässlorna blomma, till exempel i språket i Nässlorna blomma.